I nyheten om några minuter, massaken i Rwanda, en hjälparbetare på plats berättar. Ytterligare en man gripen i USA misstänkt för bombattentatet, och så samlas Socialdemokraterna för att rida ut kritikstormen. Dessutom, hur gick det i hockey-VM-premiären? Svaret får ni i nyheterna. Ses då. Men jag fifflar inte, jag tror ingen annan heller fifflar med testamentet. Det känner väl jag när du ska komma till mig här. Jag vet inte vad du hade lyckats hitta. Jag har svarat på frågan några hundra gånger, ja. Medan du fortfarande inte hade börjat syssla med sånt här. Vi är ju också speciella. Jag vill liksom inte vara med och kommentera här längre. Möt politikerna som lever och bor efter egna lagar. Kalla fakta, tisdag 20:09 i TV4. Vidare diskussion är överflödig.